Det är sommar i Sverige. 20 barn deltar i ett rollspel. Karl är spelledare. Han har dagens uppdrag till äventyrarna. Rollspelet kan börja. Ja, min fot! Play quest. To get started. Vi kör quest. Vad är det? Ja, vad är det? Jag inviter det. Jag klickade på. Vad jävlar? Ready to start. Ja. Fan, det här ska du få en invite till, min lilla vän. Kan du se bilden på mig? Oh shit, jag råkar starta det. Vänta, jag gör om. Sådär. Ready to start. Vänta, vad ska jag göra, sorry? Vänta på en invite. Nu ska du ha fått. Vänta, har jag mitt på. Det är två som är tusen. Det ser ut två nördar som träffar varandra. En tjej och en kille. Det tycks att de ska åka på dejt eller något. Vad har du gjort där? Nej. Yes, det är två personer här som pratar. Jaha. Hon bara, hey. So, we can, I will have to get shockless. Oh, so what game do we play? We can play Climb if you want. I'm up for everything, anything you want. You can choose. Oh, vad no, det är det som när vi spelar ju. Ja, fast man är akvar. Och så det är små unge som bara såg och pilar på mig när jag skulle pionera på dem. Väckrum är ju guld. Så mycket aktiviteter. Press the start button on the scoreboard to play. Kommer du eller? Jag laddar. Jag är Chef Ramsey. Ja, jag tror inte att du säger det. Nej, inte något. Oh, så jag får bågpil. Hur? Vad så? Ah, den är i ansiktet ju! Vad ser jag nu ju? Vad ser jag nu? Nej, jag slår ju! Don't cross the beams! I see you getting! Okej, sluta! Nu kör vi, sluta! Ser du hur många jag har i ansiktet? Varför jag ser inget? Okej, jag är redo nu. Game on! Jaha. Är du jumping? Oh, jag är Archer. Då kan du så! Okej. Jag är Legolas med fläta. Är fläta. Jag är flätan. Ja, du måste hålla i dörren kanske, båda två är vänner. Ja, här ska jag stå här på. Ja. Aha, vad smart. Vi löste pusslet! Wow, det var ju quest. Ah, där hade han! High five! Robin! Han är inte död! Jag dog tydligen. High five! Fuck you! Du fick den på handen. Va? För mig är den i ansiktet. I call high five for revive. Jaha, vad står det? Ja. Här då. Oh! Okej, okay, nu tar vi det försiktigt. Jag tror fan, det här är rätt coolt. Kolla om det finns loot. Bär runt allt loot. Okej, vi fortsätter framåt. Du tar fronten. Oh, är det du som är mästaren här eller? Haha, du dödade mig! Oj! Oj. Vad fan? Är det friendly fire på? Jaha.
sa du? Jag har ju nyss där. Robin! Vilket här? Oh. Jag dog! Jag dog! Robin! Är du skär av min arm eller? Robin! Men jag tappar ju svärdet! Jag har inget vapen! Sprig, det fanns ett vapen i början! Ja, no. High five! Du tar själv att de som är rätt. Okej, här då. Ah, nej, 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 det finns pipbåge. Här då. Ah. Just det. Vad fan? Men det blir slut av det. Ja, oh, fan one-shotar man. Ja. Okej, okay, sorry. Det här är så coolt. Det är bara en Dark Souls. Varför trycker du upp här? Åh oh, jävlar. Det var coolt det. Oh. Knockar. Tyst. Jag dog. Jag dog. Fuck, det där var kul. Vi kör igen. Oh. Oh. Aha. Okej, vi kör igen. Du behöver definitivt sköld, eller hur? Ready to start! Haha, jag tog i handen! Karate! Kan du fånga dem? Det är fan mäktigt. Game on! Ser du inte? Okej, okay. Gör sig samma. Slå röd istället. Onda vinner alltid. Okej, okay. Är du redo eller? Nej, vi tar en krut. Ja, den fanns där uppe också. Så, kör vi. Den här är så. Ah, okej. Okay. Jävlar många fast. Så du rätt ihop mig igen. En garg kamrad. Jag är så bra. Oj. Snarare bror. Det är svårt att rita fronten och jag bara står där och försöker träffa dem så träffar jag dig. Hallå, ta fronten, jag vill inte döda dem. Ja, men du dödade mig bara nu. Ja, men fan, jag kan inte stå längst fram. Det är du som har alla vapen. Är det du som dödade mig? Fan, flytta på dig! Vipri, fan, kom! Vipri, kom igen nu! En garv! Du teleporterade framför mig där. Så det var lite ditt fel. Tog du det? Ja, sikt inte på mig. De som är vid mig då. Bakom oss! Någon mer? Nej. Låt som där. Jo. Fan, det är orättvist att de går för Archer som är svag. Wow! Vad var det där?
Jag vet inte. Gather over here. Han disabade mig. Nej, jag tänkte att du skulle ducka. Ja, jag tänkte blocka med svärdet. Tack. Okej. Är du arg? Nej, jag tänkte skjuta mitt ö... Du, för det är jävligt irriterat att jag pil på snabbt. Det är en bok här på det. Det här är mer av låren bakom det här området. Va? Disarmed! Jag dödade dem och så sprängde de sig själva. Tro på dig, Carl. Kom hit, Carl! Jag vill crossbow vart. Ja, men kom... Hjälp mig! Det kommer komma nya mobb. Okej, jag kommer till dig. Jag ser verkligen att du slutar hela området. Okej, jag kommer. Jag har fan en pil i handen. Fattar vilken kombo? Här. Det står ett svärde som är där. Okej. Ja, vi. Nice. Robin, vänster. Oj, jag dog. Ah, va? Det var bakom mig. Crossbowen sög. Det är fast svårt med två pers. Testa på det här, Carl. Jag tror vi kan klara det. Men du måste spela smart och taktiskt. Min värsta fiende. Oh. Gillar att du får så 100 XP, de inte vet hur mycket 100 XP. Wow, jag var på ramla. Game on! Spel på! Okej, jag ser samma då. Vi kör ju lite guld. Min synkats kompis. Fan, är det här? Dual wield. Vad ska jag? Men... Vänta. Det är skönt på spegelbilden istället. Okej, ska vi köra? Oj, det. Ja, det måste vara helt bättre. Jag tar vänster då. Det gick smooth. Jag fick kallipat allt där utan hela. Oj. Ska det se ut en klapp eller? Ja, vi har ju då får du ingen jävla revive. Här då.
Snygg svärdsving. Akta. Det ser så jävla buggigt ut när du dödar dem. Jag gör så här. De här är faktiskt roliga att möta. Fan, du fuskar. Du teleporterar dig runt ju. I för sig, vad du för van. Jag behöver vara så still. Hello? Fan, disarm. Disarm. Det är faktiskt svårare än Space Pirate Simulator. Åh, det är dumt. Va? Hur är det? Ser ut som du blir träffad. Bara. Hit nu. Vill du testa crossbowen? Den är rätt dålig i alla fall. Ja, men fan, man kan ju gå två håll. Eller? Nej, just det här är det enda. Vad gör boken där? Gör du någonting? Ingenting. Det var lika längre bort. Ja, okej. Okay. Okej. Okej, nu får du fan vara försiktig. Här, jag backar som fan här. Jag försöker ta alla ranged. Ja. De är skitsvåra att ta härifrån. Jag fick ner en. Den andra också. Fast båda kanske fortfarande. Den ena är död. Ja, du ser den. Nice. Oh, mer. Oh. Va? Vart? Jag laddar på som fan. Är det fler eller? Nej. Okej. Bakom dig! Fan här! Bakom! Nej, jag lade fel ordning och jag blev sjukt upp på kicken. Nej, jag dog! Hur pass svårt det här, va? Mm. Daily challenge complete, play quest. Ja, vi har kört det. Begin in 10 seconds, ja, lämna! Okej, vad ska vi köra nu? Vill du redan nu se den spännande fortsättningen? Gå in det kallar Robbans VR-stuga. Inte SVT/Parallax. Absolut inte. Det här är ingen rip-off av någon.